för ditt hem, ditt företag eller som gåva till dina nära och kära. Välkommen in till oss på Buketten, öppet alla dagar i veckan. Det är i Stadsparken nu som traditionsenligt nationaldagsfirandet pågår här. Med massor med folk utefter kanterna i alla buskar och framför scenen. Vi går runt och tittar lite grann hur det ser ut. Bestyrelsen för nationaldagen i Borås hälsar er alla hjärtligt välkomna till firandet av Sveriges nationaldag, svenska flaggans dag, som vi traditionsenligt har inlett i Grannaparken idag på morgon och som vi nu fortsätter här i Stadsparken. Som ni har kanske hunnit att se på baksidan av programmet så är bestyrelsen en ideell förening som är bildad här i Borås i maj 1941. Den är alltså 70 år gammal och idag är det också 70:e gången som vi ordnar en sån här högtidlig firande. Alla länder har en speciell dag då man högtidlighåller viktiga händelser i sin historia. Den 6 juni är för oss en sån märkesdag. Och hälsar er alla än en gång hjärtligt välkomna hit till Stadsparken i Borås och till 2011 års nationaldagsfirande. Det känns kanske lite extra spännande för mig som har fått arbeta att halva mitt liv i USA. I USA, den amerikanska nationaldagen 4 juli, i sanning är en dag då invandrarlandet nummer ett förvandlas till en enda stor familj. Då, så sent som på 1980-talet, så kunde man fortfarande höra gammelsvenskan stämmas upp i du gamla, du fria, på svenska ålderomshemmen i New York, i Brooklyn, Andersonville i Chicago, i Lindsborg i Kansas och Lindström där lilla Moberg satt och skrev Utvandrarna i Minnesota.
det behöver inte betyda chauvinistiska överdrivna toner som vi ibland möter på Karl Johan i Oslo. Utan vi kan med gott hjärta och full kraft stämma upp i vår egen nationalsång. För utan tydliga symboler så glider Sverige isär. För mig har Borås betytt oerhört mycket. Det har helt enkelt varit en fantastisk resa från min tid som ung pressfotograf på Borås Tidning i slutet på 1950-talet via en karriär i USA till 6 underbara år som chef för Borås konstmuseum. Vad som har glatt mig mest har varit alla glada tillrop nere på stan. Jag har tagit emot många positiva reaktioner som stärkt mig om i min övertygelse om att det byggt ett fint konstmuseum väl rustat för framtiden. Och vi har skapat en levande stadskärna väl med skulpturer som i framtiden vid åsringar på ett träd kommer att berätta vad vi gemensamt uträttat här i Borås i början på 2000-talet. I denna fanas häng, ungdomar får växa, lära för livet, ha roligt och känna engagemang för en rättvis och medmänsklig värld. Vårda denna fana.
buketten, mitt i city, färska snittblommor, krukväxter och de senaste presentartiklarna hittar du hos oss.